han har däckat i logen. Ja. Skål på er! Skål! Ja, nästan. Lätt som en foto på den! Ja, nu ska vi köra en gammal delskolat. Och den heter, den är tillägnad alla som sitter uppe mitt i natten och kollar på nazist-videos. Vänta. Alla som någonsin har skrivit 500 kommentarer. Så, Rolex står det här.